är på systemet, är det något du vill ha? Jag är på systemet, är det något du vill ha? Vi har jobbat hela veckan, vi får tjäna någon dag, älskling. Är det någonting du vill ha? Någonting surt eller någonting sött? Någonting vitt eller någonting rött? Jag är på systemet, är det något du vill ha? Jag är på systemet, är det något du vill ha? Vi har jobbat hela veckan, vi får tjäna någon dag, älskling. Är det någonting du vill ha? Pizzerian, är det något du vill ha? Jag är på pizzerian, är det något du vill ha? Vi har jobbat hela veckan, vi får tjäna någon dag, älskling. Är det något du vill ha? Vegetariana, en calzone special. Något helt nytt eller ett vanligare val. Jag är på pizzerian, är det något du vill ha? Jag är på pizzerian, är det något du vill ha? Vi har jobbat hela veckan, vi får tjäna någon dag, älskling. Är det något du vill ha? Systemet, är det något du vill ha? Jag är på systemet, är det något du vill ha? Vi har kämpat hela veckan, är det för tjäna mot bra, älskling. Är det någonting du vill ha? Någonting surt eller någonting sött? Någonting vitt eller någonting rött? Jag är på systemet, är det något du vill ha? Jag är på systemet, är det något du vill ha? Vi har kämpat hela veckan, vi får tjäna mot bra, älskling. Är det någonting du vill ha?